och kriget har orsakat ett omätbart mänskligt lidande. Civila mål beskjuts för att sätta skräck i befolkningen. Män, kvinnor och barn i områden under rysk kontroll utsätts för fruktansvärda övergrepp. Och idag har Ryssland ytterligare höjt insatserna i sin strävan att med våld kontrollera ett demokratiskt grannland. I eftermiddags tillkännagav Putin att Ryssland annekterar ytterligare fyra ukrainska regioner Donetsk, Luhansk, Cherson och Zaporizjzja. Det här gör Ryssland efter vad de själva kallar folkomröstningar men vilket i själva verket är något, inte är helt annat än en ren fars. För enligt folkrätten så är det förbjudet att ta över en annan stats territorium med våld. Illegal annektering saknar därmed rättslig effekt. De här fyra regionerna förblir alltså, precis som Krim inom Ukrainas internationellt erkända gränser. Och Sverige fördömer med de kraftfullaste ordalag Rysslands agerande. Och för oss är det självklart. Donetsk är fortfarande en del av Ukraina. Luhansk är fortfarande en del av Ukraina Cherson är fortfarande en del av Ukraina och Zaporizjzja är fortfarande en del av Ukraina. Och Rysslands agerande kommer att få konsekvenser. Jag har idag tillsammans med samtliga övriga EU-ledare kraftfullt fördömt den här illegala annekteringen. På EU-nivå så förbereds nu ytterligare sanktionspaket mot Ryssland. åttonde i ordningen. Och Sverige driver på för att det ska bli kännbart och antas så snart som möjligt. Jag och övriga EU-ledare har även konstaterat att vi kommer fortsätta stödja Ukraina ekonomiskt, militärt och humanitärt så länge det behövs. Och dagens besked kommer även ligga fokus under nästa veckas informella möte i Europeiska rådet i Prag. Dagens besked eskalerar kriget, men det ska också ses som en tydlig tecken på desperation från Rysslands sida. Ryssland har monumentalt missbedömt det ukrainska motståndet och de är nu hårt pressade av Ukrainas framgångar på slagfältet. Ryssland är dessutom pressat på hemmaplan. Den ryska ekonomin är skadad och vi ser tecken på att de sanktioner som är på plats får en allt större effekt. Och efter Putins besked förra veckan om mobilisering ja dessutom hundratusentals ryssar skyndat sig ur landet. Att fortsätta det här kriget det är Rysslands eget val. Det föreligger inget hot mot Ryssland. Och Ryssland kan när som helst avbryta sin oprovocerade och brutala aggression mot Ukraina. till så sker ja, då kommer Sverige våra partners att fortsätta stödja Ukraina och fortsätta sätta hård press på Ryssland.